Är det viktigare för dig att satsa pengar på försvaret än att hjälpa barnfamiljer från till exempel Syrien som vill fly till Sverige från ett krigsområde? Jag tycker att flyktingpolitiken ska utgå från att hjälpa så många flyktingar som möjligt. Och vi hjälper betydligt fler flyktingar än de andra partierna gör genom vår politik. Så att det har jag inte det minsta problem med. Men hjälper ni dem till Sverige? Ja, det är inte poängen. Poängen är att de ska ha hjälp, inte att de ska komma till Sverige. Jag har inte förstått den, alltså den utgångspunkten för flyktingpolitiken. Att medmänsklighet mäts i hur många människor som får lov att flytta till Sverige. Se vilka problem. Fast just nu är det ganska problematiskt i Syrien. Det är oerhört problematiskt och därför så ligger ju inte normalt sett de här flyktinglägerna i Syrien utan till exempel i Amman och på några andra ställen. Och har man sett hur de flyktinglägerna ser ut så blir det ju fullständigt obegripligt att regeringen nu väljer att lägga ännu mer pengar på invandringen om man tar de pengarna från biståndsbudgeten. Hur mycket pengar vill du, om du nu hade chansen, skicka till Syrien om det, läget är så katastrofalt som vi det är? Vi satsar i vår budget en extra miljard på UNHCR, alltså FNs flyktingorgan. Och det är ju då mer än dubbelt så mycket, tror jag, som regeringen satsar idag. Här tycker du att regeringen borde göra mycket mer? Jag tycker det, och det har ju Jan Eliasson har vittnat om det, och jag har sett andra som nu har varit ute här. Och jag såg något reportage från just det här flyktingläget i Amman, hur svårt man nu har det. Ja, när årstiderna skiftar och sådär. Det kommer sjukdomar och så vidare. Man behöver resurser, man behöver stöd. Och så säger, jag vet, Göran Hägglund sa i partiledardebatten i Agenda att vi ska göra både och. Men det gör man alltså inte, utan man gör bara det ena. Och vi vill då helst fokusera på det andra, för det hjälper många fler. Samtidigt är det ju så, Jimmy Åkesson, att ni vill spara 119 miljarder kronor på minskad asyl- och anhöriginvandring. Hur har ni kommit fram till den siffran? Det är ju en beräkning som vi påbörjade för flera år sedan egentligen. Dels då första hand på egen hand och genom att titta på andra som har räknat på det här. Hur ser du på att flera ledande ekonomer sågar era beräkningar? Ja, vilka är det? Det är en bra fråga, jag har inte namnet. Nej, då tycker jag du ska ta reda på det. Vet du vilka det är som kritiserar dig? Jag vet, alltså Jan Ekberg är den enda jag har hört den här gången. Jan Ekberg. Han är då vid Växjö. Är han den enda du har hört kritisera? Som är seriös ekonom, eller hur seriös. Vad säger du om kritiken från regeringen? Ja, det integrationsminister Erik Ullenhag till exempel. Han sågar också era beräkningar. Ja, men han är ju politiker och har politiska. Jag sågar ju hans politik också, så det är ju inget konstigt. Det hör ju liksom till spelet. Men Jan Ekberg säger... Det är inte möjligt med den här typen av snabba besparingar, säger Ekberg. Och det säger också Erik Ullenhag. Ja. Det beror på vilken politik man för, såklart. Alltså, det finns två exempel, eller framförallt ett exempel på hur snabbt invandringen påverkas av väldigt små beslut. Det är den här identitetshandlingsdiskussionen kring de somaliska anhöriginvandrarna. Bara genom ett enda domslut så räknar man och skriver man upp prognosen med tusentals människor. Det kan förändras väldigt snabbt beroende på vilken politik. Och framförallt antalet asylsökande beror ju på vilka signaler vi sänder ut till omvärlden. Vilka resurser vi ger på plats istället för då att fokusera på det fåtalet ändå som kommer hit. Jimmy Åkesson, det finns också de som menar att för att nå fram till de här 119 miljarderna så måste Sverige bryta mot internationella konventioner. Vad säger du om det? Jag har också hört det där, men då måste man ju i någon mening precisera det. Jag tycker inte att man har gjort, utan det är en så här svepande argument. Alltså om det nu är så att Sverige som enda land då i hela vår del av världen åtminstone har ingått några internationella avtal här som gör att vi måste föra en ansvarslös invandringspolitik, ja, då måste ju de avtalen omförhandlas. Andra länder kan ju föra en mer ansvarsfull politik. Det är klart att även Sverige kan det. I en uppmärksammad debattartikel idag av historikern Henrik Arnstad säger han att vi måste börja kalla SD vid dess rätta namn och Sverige måste lämna okunskapen om fascismen bakom sig. SD är ett fascistiskt parti. Jag är säker på att du har läst den här artikeln. Nej, det har jag faktiskt inte. Jag har läst den på debatt idag. Hur kommenterar du det? Jag har som sagt inte läst artikeln. Jag har sett någon rubrik och så har jag sett att det har varit en debatt om det. Men nej, jag har inte läst den. Jag har haft lite annat att tänka på idag. Om vi då ska börja närma oss slutet på den här utfrågningen så vill jag ändå återvända till de senaste dagarnas avslöjande. Har vi sett allt nu, Jimmy Åkesson, eller kommer vi att få se fler skandaler framöver? Det är ni som har filmen, så det får ni svara på. Hur intresserad är du egentligen av att se den där filmen? Hela filmen? Ja, jag vet inte om jag har sett hela nu eller om det som sagt, det kan vara ni. Vad säger Kent Ekeroth? Ja, han säger han vet inte. Han har, det har vi också hört nu här. Vi vet inte det. Men har du bett honom att få se hela råmaterialet nu då? Han har inte det. Det är bara ni som har det, vad jag vet. Så du vet inte om allt är på bordet? Nej, det vet jag inte. Jag hoppas givetvis. Har du ställt frågan till Ekeroth?
Jag får ju någonstans utgå ifrån att om det fanns mer så hade det kommit nu.